Vart ska vi? Till älven. Vad är det där för något? En lampa? Men. Månen. Mad Moon Rising. Nu går vi. I skägget som bara hängde ner så. Hade du skägg? Ja. Jag sparade ut jättemycket skägg när jag gick på gymnasiet. Alltså sen när jag var på Osmane första året. Jag hade så långt skägg så att jag kunde ha det i näven och det stack ut 1 centimeter under. Jag hade det långt skägg. Det var imponerande. Ja. Nästan som Velle hade jag. Nästan som väl.